Botkyrka igen. Socialdemokraterna i Botkyrka. Det fortsätter. Och för de som inte har sett morgongänget i veckan, så Ebba Österlin, som var kommunstyrelseordförande i Botkyrka, röstades bort under ett medlemsmöte och får inte fortsatt förtroende av medlemmarna i Botkyrka. Dels på grund av att hon tog beslut om att stänga fritidsgårdar som finansieras av ABF, eftersom det förekom misstankar om kriminalitet på fritidsgården, om jag inte säger fel nu. De drevs av ABF. De drev, ja. Ja. De drevs, och de kommunaliserar de här verksamheterna nu istället. Ja. Och media har gått ut med uppgifter om att 50-tal nya medlemmar kunde knappt tala svenska, som var på det medlemsmötet, och att en gängkriminell kopplad till Vårbynätverket ska ha deltagit i omröstningen. Ordföranden för ABF Botkyrka, Kristina Zettell, tillbakavisar alla de påståendena och framförhåller att omröstningen på medlemsmötet handlade om brister i Ebba Österlins ledarskap. Dagens Samhälle har talat med personer som var på mötet i lördags men vill inte bli citerade. De poängterar att de inte kunnat avgöra om någon med kriminell bakgrund deltog. Botkyrka styrs av Socialdemokraterna tillsammans med Centerpartiet, Liberalerna, Kristdemokraterna och Miljöpartiet. Och Centerpartiets gruppledare Dag Alsé vill inte svara på hur Centerpartiet kommer att agera om uppgifterna om kriminella kopplingar stämmer. Nej. Ja. Ja, nej, men det är intressant. För det så kan det då handla om någon slags infiltrering här av kriminella eller personer som har kopplingar, som det heter, till kriminella miljöer. Men sen är det också det här med fraktionsstrider. Det är uppenbart då att det också finns den dimensionen här, att det finns en rivalitet här på det lokala planet då, om de här liksom ledande posterna i partiet. Och så finns det då kopplingar till olika personer, Socialdemokraterna i regionen och i partiet centralt kanske. Socialdemokraterna är ett parti som har en stark historia av starka fraktionsstrider och personmotsättningar och ideologiska motsättningar också. Så att den dimensionen finns säkert också här. Och det behöver inte vara så att de utesluter varandra. Alltså det här med infiltrering från kriminella miljöer och fraktionsstrider, utan de kan ju bli en slags, det kan bli en härlig sammankoppling här och, när olika fraktioner liksom använder sig av de här miljöerna och förnekar att de finns och så vidare, och så sitter motståndarna och pekar på nej, nya kopplingar till de här kriminella, så att det här blir ju liksom en teater inför öppen ridå nästan. Jag tycker det som är väldigt spännande i hela den här härvan är ju dels hur Magdalena Andersson duckade här fullständigt och även partisekreteraren. Men ser man Magdalena Andersson, hennes utspel de senaste dagarna när hennes parti kuppas av gängkriminella och eventuellt då får inflytande över ett styre över en ganska stor svensk kommun. Hon har ju valt att hålla ett fokus på utrikespolitiken. Samtidigt som hennes parti är ju full, det är ju total oreda. Det här är ju stora oredan, skulle man ju kunna säga. Ja, liksom att herregud, så här, är det så att banditer börjar få inflytande över? Botkyrka är ju en väldigt stor kommun. Det är ju dryga 100 000 invånare, om jag minns rätt. Och också givetvis en kommun som får stora summor i utjämningsstöd. Men att de undflyr ansvar så här pass rejält, att det naturliga vore ju att händer det här så bör man ju göra en omfattande utredning för att se hur djupt går den här grejen. Och sen tycker jag ju också att vi har att Centerpartiet, Liberalerna, att MP är med på det här, det är jag inte förvånad över, liksom, att de inte har sina problem med. Men att Kristdemokraterna och de som också är samarbetspartier, att de sitter still i båten och helt lugna. Att där kan man ju tycka att partiledningen centralt borde gå in, om de inte har det goda omdömet och inser att vad är det för partner vi gett oss i säng med. Då borde väl partiledningen centralt gå och rycka om lite örat och säga, vad håller ni på med? Att det här måste man gå till botten med. För vi vill ju inte ha något maffiasamhälle, speciellt inte att de börjar käka sig in i kommunal verksamheter. Och det är faktiskt den tidigare riksdagsmoten Hanif Bali skrev väldigt intressant på Twitter där han har listat alla kopplingar. Nu har vi tyvärr inte en bild på det här. Får lägga det i kommentarerna sen, den tråden. Men det är väldigt spännande att se att det här kopplingar går ju både till regionråden, de är gifta med varandra, de har ingångar. Det är liksom en stor soppa det här. Det här är ju nästan lika förvirrande. Jag sa ju stor oredan. Det är nästan lika stort kaos som där när man skulle hitta en ny tsar där på 1600-talet.
eller vad var det? Det är ingifta par som bråkar och falanger. Det är ju en så enorm dimension av det här. Mm. Och i slutändan handlar det om att, ja, kan det vara så att gängkriminella nu har verkligen börjat få rejäl politisk makt i Sverige? Mm. Och dessutom tysta. Mm. Och det borde ju allt fler vara... Alltså det borde man vara extremt oroad över. Ja, alltså det är så absurd den situation som vi, alltså den situation vi har är så absurd just nu i Sverige. För att vänstern då, de försöker ju liksom pådyvla att Sverigedemokraterna skulle vara en säkerhetsrisk på grund av påstådda kopplingar till ryska intressen och så vidare, som är ofta helt absurda. Men jag menar, Sverige har ju destabiliserats av den här omfattande invandringen. Vi har gangsterkrig, vi har potentiellt livsfarliga islamister. Nu måste vi ta hänsyn till kurdernas intressen när vi ska gå med i NATO. Vi måste ta hänsyn till hur muslimerna reagerar på att en galen dansk bränner en koran. Allt det här beror på att vi har fått hit människor som inte känner en primär lojalitet med Sverige. Och sen dessutom då så har vi fått kriminella miljöer som äter sig in i våra svenska partier. Och så sitter de här människorna då, som skrev bland annat en debattartikel i Aftonbladet igår och pratar om SD som en säkerhetsrisk. Alltså vilka perspektiv har de egentligen? Det är helt ofattbart hur självblinda de är. De som har liksom indirekt eller direkt bidragit till den här massinvandringen, eller de som har kopplingar till de nyliberala grupperingar i Sverige som har gett oss den här massinvandringen, eller till de vänsterextremister som försvarar den. De har mycket att försvara i framtiden. Alltså. Det är de som har destabiliserat Sverige. Jo, men det ekar ju så tomt hela den här grejen. Och vi måste sen också blidka en viss sultan i Ankara i form av Erdogan också i vår NATO-process. Så att det är ju en perfekt storm man ser här. Ja, en av anledningarna till att han blir ilsken på oss det är att han inte tycker att vi behandlar muslimerna i Sverige på rätt sätt. Ja. Och hade det inte funnits så många muslimer i Sverige, då hade ju inte Palmen åkt runt och bränt en koran. Nej, Finland har ju inte samma problem i alla fall. Det kan man ju konstatera. Vad var det? Erdogan. Ja, Erdogan. Vi släpper det spåret. Det tar vi ett annat tillfälle. Mm. Det här är ju som Erdogan gör. Att han inrikespolitiskt sett har han ju kört Turkiet i botten. De har en inflation på 85%. Jag tror de var näst sämst bland utvecklingsländerna. Det är Argentina i alla fall med en högre inflation än Turkiet just nu. Mm. Och då är det ju utrikespolitik. De får försöka liksom visa musklerna i. Mm. Och då märker man ju socialdemokratin är samma grej. För att det är Magdalena Andersson som har lämnat efter sig är gängkrig, energikriser, skyhöga bränslepriser, otrygghet och nu även att hennes parti Socialdemokraterna har börjat bli infiltrerade av gängkriminella element. Mm. Och därför börjar de köra det här mer och mer och skriker Ryssland och skriker kopplingar. Och sen ser man ju att det finns nytt idioter. Jag såg Patrik Oxen, en Daniel Pohl och några andra skrev någon väldigt förvirrad debattartikel igår. Ja, det var det jag tänkte på. Ja. Mm. Och det är ju det här man märker, liksom, de här som skapat det här samhället vi ser idag, att kejsaren är ju så pass naken. Men då måste de börja skrika om det här. Och jag tror vanligt folk inte bryr sig. Att det funkar inte, utan det här är någonting de sitter i sina skattefinansierade tankesmedier eller Expo eller vart de nu sitter och glor. Och de jagar handgubbar. Det är så här Don Quixote, liksom. De jagar väderkvarnar. Mm. Samtidigt som verkligheten utanför som folk lever i. Som sagt, 16 detonationer i Stockholmsområdet om jag minns rätt, skjutningar. Det är där problemet ligger. Men jag fattar inte att vi ser ju det här, så vi säger nu att det är så proportionslöst. De har destabiliserat Sverige, gjort Sverige farligare, och så liksom letar de efter möjliga kopplingar till Ryssland för att påstå att de som egentligen har varnat för det som skulle hända och som fick rätt och som såg det komma är de som är farliga. Men jag fattar inte att inte vanlig media ser det. Varför lyfter inte Svenska Dagbladet upp det till exempel? Det är så uppenbart att vänstern och Socialdemokraterna använder det här lilla halmstrået med Ryssland för att förneka det faktum att de själva har ju destabiliserat Sverige och gjort Sverige till ett farligare land. Och det, jag har svaret själv förresten. Det beror på att Svenska Dagbladet är lika skyldiga dem. Ja, de har naturligtvis också bidragit till det här. Ja. Det är därför de inte vill se det. Man skiftar fokus för att inte behöva erkänna att man har gjort misstag helt enkelt. Ja, och de är inte ens säkert att de är medvetna om det. De ser det inte. Men de kommer att se det.
Det vågar jag säga. Jag ser det komma, att man kommer att se det på Svenska Dagbladets ledarsida. Så du har inte varit naiv, är det du säger? Nej, jag har inte varit naiv. Det var ju skönt att höra.